Idag så ska jag sätta några pelargonstickringar. Och jag ska inte sätta dem i vanlig jord utan jag ska visa någonting annat. Det var min syster som tipsade mig om att på IKEA så finns det såna här som är kokosfibrer. Och det är ett trepack. Jag ska öppna här. Oh, hej. Det är naturligtvis ett sånt där band omkring också. Lita saxen. Så här platta är den här kokosfibren. Men nu ska vi få dem att svälla så att det blir mera. Så ska vi hälla på vatten. Då har vi den här påsen. Och då klipper man först upp ut med den sträckade linjen här upp till. Och nu så blir det öppen så. Och nu ska vi ha 1,5 liter med vatten. Jag mäter upp här. Nu får den stå här en stund och svälla. Nu har de här kokosfibrerna svällt. Och det är lite som jordeliknande. Fast man känner att det är mycket mer av fibrer i det här. Så nu så ska jag göra ordning rutor här. Jag tänker mig att kanske är det så att det här är bättre än jord för pelargonsticklingarna. Ibland så får man ju sån här rothalsröta på dem så att de dör. Men jag ska se om det här kan funka ännu bättre. Den pelargon här som jag ska ta sticklingar ifrån, det är förra årets, alltså 2017 årets pelargon. Och den heter då kronprinsessan Mary, efter kronprinsessan i Danmark. Nu klipper jag av en lång gren här. Nu måste jag ju ta bort de här blommorna, det är ju lite synd för den är verkligen söt. Men det kommer ju nya sen. Det tar för mycket energi att låta knoppar och blommor vara kvar. Lite kortare. Så tar jag bort de minst nedersta bladen här så det inte blir så många kvar. Och så bara sticker jag ner så. Så nu ska jag fortsätta med ännu flera. Man måste ju gå ut lite också. Även om jag är väldigt förkyld och därför klär mig ordentligt så måste man komma ut lite i solen. Sigge har fått en promenad nu. Så vi kan ju kika lite hur det ser ut här. Här har vi ett vårtecken. Solande katter. De gillar att ligga här emot husväggen. Där ligger Sören. Och där ligger Sune. Det kommer lite blad här till krokusen i alla fall. Och jag ser visst en liten knopp där tror jag. Det går ju fort det här, bara solen får ligga på. Sigge har inget emot snö. Och så går det så bra att leka med boll och sånt på snön. Jag tar bollen där.
Här hoppas jag att vi snart ska kunna packa upp de perenner som jag har bäddat ner för vintern här. När snön är borta så ska vi kolla in hur de mår här.